Sen har två andra perioden så kvitterar Mackerollen 2-2. Och målskytt nummer 14, Jennifer Malmqvist. Och hon gör målet utan assist. Vi har också tagit ut matchens ledare av bollalagen och i bortalaget, backalagen, så har vi valt nummer 29, Emma Blomgren. Och i hemmalaget, som man säger inblås, så har vi valt nummer 62, Maja Fågelhammar. Thank you.
Då återstår en minut av matchen.